HVTV All Access presenteras av Excellent. Säsongen 2018-2019 är igång. Och HV71 har haft en säsongsinledning med både toppar och en del dalar. Efter de 9 första matcherna har laget skrapat ihop 14 poäng. Och den sjunde platsen laget för närvarande ligger på hoppas man inom kort kunna se bakom sig. Laget är på god väg efter 3 raka segrar. Och den senaste besegrade man de regerande svenska mästarna, Växjö, med 4-0 på bortaplan. Nu väntar ett nytt rivalmöte, denna gång mot Frölunda i Skandinavium. Och då är HV71 All Access på plats. Det är lördag morgon och Mattias Tedenby och de andra i HV71 kommer till Kinnarps arena runt 9 på morgonen. Eftersom det är tidig lördagsmatch har laget ingen isvärmning utan samlas i omklädningsrummet för ett möte. Innan mötet går Niklas Ram och William Ram igenom detaljer i Frölundas powerplay som de kommer informera spelarna om. Frölunda har ett skickligt powerplay och de båda tränarna har studerat motståndarna noga. Där kommer en och där kommer lära sig ner, ser du det? De är båda ju långt där nere. Mm, exakt. Så han kommer ju ibland droppa där förmodligen. Ja, precis. Och det gäller att vi står upp och är med. Men Lasse gjorde mål mot oss där i Kungsbacka på det. Att vi blir stillastående när vi står upp eller så. Mm, just det. Att han kommer fart och liksom fick spelas igenom. Samtidigt i omklädningsrummet är det avspänd stämning. Och spelarna har ett fint självförtroende efter 3 raka segrar. Vad är det? Ska jag hjälpa att lägga rammar? Måske ska jag lägga lite rammar, men... jag vet inte. Jag har inte något sätt. Alltså, jag har inte något sätt i planer som jag ska lägga. Jag följer bara att jag tar ting som det kommer. Vad säger du? Vad är dina 3 favoritord på danska, tror du? Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Hvad er det mere? Vi har småbrød. Vi har... Gammeldansk. Hvad har vi mere? Vi har... Jag är inte så jättebra på danska med, men det är mer om man har liksom en konversation. Det finns ju inga bra ord på danska egentligen, så jag har inga favoritord liksom. Idiot. Ja. För helvete man, vad fan lär du? Ja, håll din käft man. Klockan närmar sig 10 när coacherna kallar till matchmöte. Första 10 minuterna idag tror jag blir otroligt viktiga. Sätter prägel på hela matchen. Ett Frölunda som förlorade senast hemma 5-1. Och särskilt då mot Luleå tror jag tog lite extra hårt va? På tränaren i Frölunda. Så han har säkert gäskat upp gubbarna idag va? Att komma ut stenhårt så att vi breddar på starten idag. Det lär gå fort från start. De lär skena rakt fram på oss. De vill sätta hög press på oss för att få en bra start i matchen. Så den är otroligt viktig idag, starten. Annars Frölunda, inget direkt nytt under solen om man ser deras matcher, senaste matcher. Utan det är ju deras fart i spelet, deras höga press.
där de jobbar stenåt, kommer med forward, så kommer möta mötande forward hela dagen idag. Men Lindbom snackar mycket om att vi skulle vara redo, att vi, det är lite derbykänsla, ska mycket, eller de kommer gå och köra hårt på oss, och att vi skulle hantera det på ett bra sätt. Det var väl mycket det, och så var det lite olika möten med powerplay och boxplay som det alltid är på matchdagar. Så vi går igenom lite sådana grejer. Utan de, det är liksom annorlunda mot de här jämfört med Växjö. Jag tror att de kommer gå stenhårt. De gick ju rätt hårt. Mm. Så att vi får inte samma lugn och ro som vi gjorde tidigare av matchen. Mm. Men ni kan kika, men så får ni prata med era gubbar, för att jag kommer inte dra det, för då blir det lite väl långt. Men ja. Ni vet ju Frölunda är rätt och förut, så att det är gött. Ja, bra. Hur känner ni? Har du guys feel? Har du want to break it? Då går vi fram med henne. Så vi kör inte idag. Let Mikko decide, I think. From back there. I want to see how they forward check. I would come right away up there. Okay. Yeah. Prefer. Let's see. We can change that, but let's try. First go up right away. Yeah. Vi ser om ni är och lägger in det på mig där. Mm. Eller om ni snurrar och är lite på varandra. Mm. Efter matchmötet är det dags att packa trunkarna och ge sig av mot Göteborg. Väl framme i Skandinavium, och för Mattias Tedenby och hans lagkamrater är det 2 timmar till matchstart. Timmarna där var och en följer sina egna rutiner. Timmarna innan matchen så brukar det vara ganska så lugnt ändå. Många har sina grejer som man vill göra innan matcher och fokusera på de grejerna. Medan kanske i början när man kommer till hallen, då kanske det är lite mer folk har inte gått in i sin bubbla, om man säger. Den här killen kommer hänga på mig. Den backen, han kommer inte lämna, han kommer inte gå in, så han kommer lägga sig här om du lägger tillbaka något sånt där resultat. Men det kan ju vara bra, det kan vi utnyttja. Göra genom reverse today. Så att vi får se lite läge. Men sen typ, så vi får ju nästan glömma lite om vad som har varit. Ja. Anfallszon, boys. Använd hela zonen. Hela zonen. Hela zonen. Som vi sa innan, starten är otroligt viktig idag. Otroligt viktig idag. Att vi hjälps åt och löft om anstormen när de kommer över oss, va? Vi hjälps åt ut med puckarna. Vi spelar klart hela tiden. Ta ner pucken på djupet. Bollen, ha tålamodet. Inte skvätta iväg den. Vi behöver inte gå hela tiden före, utan vi vill ha tid. Spendera lite tid i början i deras zon. Sätter oss in i den här matchen, eller? Ja. Går vi ut och kör. På start. Kom igen! Lägg en sida, Mikko, Macke, kör. Kom igen! Vi är beroende av varandra, boys. Okej. Vi håller ihop det här. Kör vi hårt. Ja, innan matchen kör vi alltid en grej, en liten grej som kommer från, tror att det är Per Lidin från början. Vi kör den mycket. What time is it? Game time, who? Skriker man då. Då vet alla grabbarna att vi är redo för fight. Bra start här nu, gubbar. What time is it? Game time, who? Okay. Come on, boy! Skandinavium är närmast utsålt när pucken släpps mellan Frölunda och HV71. Det är en känslofylld start med högt tempo. Formstarke Mattias Tedenby driver upp pucken i offensiv zon och levererar pucken till Marcus Ljung som kan ge HV71 ledningen. På bänken är Niklas Ram aktiv
och ger spelarna direktiv i spelavbrotten. Den jävla skillnaden kommer en och två gubbar, för då hanterar vi dem mycket lättare. Men ibland kommer de ju tre man, och då får vi använda sargen ut emellanåt. För att de kommer tre man, det är svårt att spela förbi tre man eller åka förbi dem. Men nu när vi får lite längd i anfallen så blir det lägre momentum för oss istället där då. Så värdera lägena hela tiden. Innan perioden är slut kan Frölunda kvittera just i sitt farliga powerplay. Och det är oavgjort efter de första 20 minuterna. Ja, exakt. Bra ett mål där, för vännerna kommer gå på botten i stolpe. Och så är det på one-timer. I pauserna snackar man väl lite med sina kedjekompisar vad man kan göra annorlunda, vad man kan, hur man kan hitta ytor och var man finns ledig och så vidare. Men sen kan det också vara snack till allihopa innan man har en helhetsbild. Kanske komma med någon grej emellanåt kanske man gör. Och det är inte bara jag, det är väldigt många som har synpunkter på vad vi kan göra bättre ibland. Och det är bara bra, det lyfter ofta gänget till en ny nivå i slutändan. Hur ser det ut för dig då? Är han kvar där? Jag vet faktiskt, jag är för det känns som alltså bara, liksom, jag förstår ju, du lyfter ju ut och vill komma tillbaka. Ja. Men de kommer ju sticka rätt in, så då får du ju köra annat nu. Ja. Jag ska försöka inte riktigt komma upp så högt, utan komma ner lite lägre och så vända tillbaka lite lägre istället. Då vågar inte backen gå så långt. Det är ganska ren. Han hoppar ju ut, Lash hoppar ut till bakom. Han är fri först, Turesson, men han hoppar ju ut bakom honom. Han drar hit spelen då. Men om du kan göra den snabbare, liksom, bara vända över och flytta den direkt, så får Turen lite mer tid också. Att redan när du har fått den så har du bestämt den nästan, då har du koll på läget. Han checkar ju så jävla hårt, så ja. Alltså, följer man med, då är man ren som fyra killar. Ja. Ja. Då måste forwards komma ner en bit ner då. Ja. Om du tittar in, sitter in och stopp. Ja. I den andra perioden tar hemmalaget Frölunda ledningen med både 2 och 3-1 och HV71 är i underläge efter två spelade perioder. Vi har 20 minuter kvar, gubbar, på den här jävla matchen. Och det gäller för oss att bestämma oss vad fan vi vill få ut av den här. De var otroligt mycket mer beslutsamma i andra perioder än vad vi var. Var mycket hetare, vann fler kamper och tryckte ner oss. Där måste vi ta tillbaka de här grejerna nu. Att spela rejält, var beslutsamma, och än vi gör där ute så måste vi vara 100% i det vi gör. Och pucken ska ur zonen, ner zon, in på kassel var det, så måste vi gå 100% nu. Vi har spelet, vi vänder det snabbt, vi tar det mot mål och vi trycker puckarna på mål. Vi spelar insida på oss. Vi lägger på ytan framför, vi driver på kassel och vi skapar lite kaos där nere nu. Vi vet hur vi ska göra, eller hur? Ja. Men vi måste besluta oss och vända den här matchen, eller hur? Ja. Går vi ut sista 20 våra. Kör vi! Kom igen! Vi söker den istället. När de har Hjalmarsson här så försöker de få den World League till Lash. Är du med? Så våga ligga med en klubba där kvar om man går där. Så ligga med en klubba där. Have a stick där. Och det är Nisse Persson, Nisse Stoffe! Ledarna manar på sina spelare i paus. Och HV71 försöker komma tillbaka in i matchen i den tredje perioden. Men laget tar samtidigt för många utvisningar och återigen gör Frölunda mål i powerplay. HV71 får aldrig in någon reducering och slutresultatet blir 4-1.
och HV71s segersvit är bruten. Laget samlas i omklädningsrummet efter matchen och varken ledare eller spelare är nöjda med de två sista perioderna. För jävligt dåligt tycker jag. Där har vi en chans, visa vad vi gjorde av. Där har vi en chans att ge laget lite energi och allting. Där släpper vi till frilägen, utvisningar, mål. Det är fan skit, boys. På den här nivån måste man kunna ta det, annars ska man inte vara med där. Det är möjligt att jag har valt fel. Det verkar så eftersom det ser ut så här. Men det är fan inte bra. Vi möter ett lag som inte spelar ute. De åker ut och precis som han säger, vinner närkamperna. Hockey är 99,9% kamp. Och det måste man kunna ta pris. Alla de här utvisningarna beror på att vi inte åker hela vägen. Att vi inte vinner kampen. Samma med powerplay. Vi visste att de skulle gå stenhårt. De torskade första matchen. Han skruvar upp dem. Det kan man använda, men då går det inte att spela någon krypkasin. Utan då måste man upp på högsta nivå och flytta puck. Precis som de gör. De har ingen världsmästare powerplay. Men de ser jävligt bra ut tack vare att de åker, skjuter. Så att det handlar ingenting om att, att vi är sämre förberedda, tränade eller någonting. Utan det handlar om det här. Och på den här nivån måste man kunna plocka fram det. Ja, men tränarna, de hade all rätt och var lite småärga på oss efter. Det blev inte riktigt som vi hade tänkt. Våra urspel funkade inte riktigt. Backarna fastnade, forwards visade sig inte. Och när pucken kom upp till forward så fastnade vi och så fick de tillbaka spelet i anfall så mycket. Nu gäller det att ta lärdom av förlusten. För en sak är säker. Ingen spelare med HV71 på bröstet är nöjda med att förlora mot Frölunda. Och revanschlustan lyste i ögonen på spelarna i omklädningsrummet i Skandinavium. På torsdag kommer Mora till Kinnarps arena. Och då vill Mattias Tedenby och hans HV71 komma tillbaka till vinnarspåret igen. Will she be my wife? She might just be my everything.